Mit Namen ist Elijah Clarence and this is my story. Kille, som uppvuxen på Nydala i Malmö. Jag är 22 år gammal. Jag har bott i USA i 4 år. Det kommer bli mitt tredje år som proffs snart. Och ja, jag är basketspelare. Min uppväxt, som sagt, jag är uppvuxen på Nydala här i Malmö. Jag skulle säga det är rätt så... Det är ett utsatt område. Jag växte upp med en ensamstående mamma. Min pappa han var i bilden så vi har en bra relation nu, men då var den inte den bästa kanske. Så och min mamma, vet, hon hade väl sina problem och så, men det gick. Och jag gick i en skola med vänner som kanske spårat ur så att säga just nu. Men jag skulle säga det som har hållit mig fokuserad har varit basketen. Och ja, det har liksom varit min scapegoat i livet liksom. Så, men min uppväxt var bra. Jag har haft mycket kärlek i mitt liv, men som sagt, som vi alla har motgångar och så, det har jag också bemött. Min äldre bror som idag är 41, vi växte upp tillsammans. Och allt jag visste om honom då, när jag växte upp, var att han hade spelat basket. Han spelade i danska landslaget och vi har samma pappa med, han växte upp i Danmark. Han spelade utomlands, spelade i college, så liksom bara där fick jag en bild på okej, okay, han stod och spelade basket, fan vad fett, låt mig checka vad basket är liksom. Och så kollade jag YouTube och sådär, sen så började jag spela ute och jag fick en passion för bollen, för sporten. Jag började spela i Malbas, ungefär när jag var 12 skulle jag säga. Därefter så spelade jag med ungdomslandslagen och där genom en agent, en NBA-agent då, jag vet inte om han är agent nu, det är inte min nuvarande, så kontaktade han min storebror och min mamma därefter och frågade om jag var intresserad av att spela i high school i USA då. Och redan som redan när jag började spela så fick jag magkänsla på om jag skulle bli någonting, så var jag tvungen att komma ut ur detta landet och åka till USA, för där är basketen bäst. Ja, jag åkte till USA när jag var 16, in med en värdfamilj som var former Marine Corps. Så det var en helt ny omställning för mig. Och det lärde mig mycket. Jag var i high school i 3 år. Det gick fett bra på basket, alltså med basketen. Skolan också. För skolan var också en grej som jag inte alls tog seriöst när jag var i Sverige. Och när jag var i USA var jag tvungen att liksom skärpa mig där. Och mina betyg blev bättre. Jag hade A och B allt, så det var bra. Det var chockande, men I made it through. Sen fick jag scholarships till college, valde Illinois State för de visade mest intresse till mig. De åkte till Malmö och snackade med min mamma. Så det var en bra situation kände jag då. Åkte dit, blev skadad, fick en stressfraktur i min vänstra fot. Typ den absolut bästa spoten man kan ha. Och då fick jag meddelandet att jag kommer typ missa 4-5 månader, typ så en tredjedel av säsongen. Så jag kom tillbaka, var inte alls in shape, confidence var inte alls high. Du vet hur det är när man är skadad. Anledningen till varför jag fick en stressfaktor, det var för att jag bara var i hallen och bara tränade som en idiot, alls smart med återhämtning. Men sen den sommaren, going in, så spelade jag med U20-landslaget och där fick jag min breakthrough kan man säga. Och då efter den turneringen var det mycket snack om NBA och såna här grejer och scouter och agenter som hörde av sig. Många som kom hem och snackade med mamma och min mentor Mick som jag kom in på sen. Och då var det liksom, du har chans att komma till NBA om du tar liksom proffslivet istället för college. För det college jag var på var inte liksom det bästa heller. Alltså jag skulle säga i början var det omständigheterna som jag kom ifrån. Med ensamstående mamma fick alltså allt jag har fått och jag fått jobba för. Jag har aldrig fått handouts. Anyone can tell you, men
nu är mitt drivbord att bli den absolut bästa basketspelare jag kan bli. För jag vet att jag kommer komma till NBA. Jag vet att jag kommer spela mot de bästa. Jag tror verkligen jag kommer vara en av de bästa i världen. I put that on everything. Inshallah, fattar du? Så det är vad som driver mig att bli den bästa jag kan bli. Min största förebild, han är faktiskt tatuerad på min arm. Han heter Nicolas Nunabar. Alltså, det är min mentor, det är min storebror, det är typ mitt allt. Och, alltså, jag vet helt seriöst inte vad jag hade varit om det inte vore för honom. Att han kom in i en, alltså, en kristid i mitt liv när jag gick igenom som mest med min mamma, med skolan, med mina vänner som gick på ett helt andra hållet. Till att börja med var han min basketcoach. Men han är inte en basketcoach längre, utan han är mer, han hjälper samhället jättemycket. Han är där för kids. Och har gjort så mycket för detta samhället i Malmö. Han har en organisation som heter Hela Malmö. Så vet, jag ser upp till honom så mycket för att han har vägledt mig i situationer som jag aldrig hade kunnat tänka mig gå om det inte vore för honom. Allt från skola till hur jag ska vara, att vara ödmjuk bland det här. För jag hade mina problem innan. Det är en sak som jag nämnde tidigare, respekt. Jag visade respekt i folk innan. För det kändes som att jag inte fick det när jag var yngre, förstår du vad jag menar? Men jag fick det av honom, jag fick den kärleken av honom. Och jag fick ut från honom. Jag skulle säga att jag är välsignad med min atletiska förmåga. Men det är också något jag har jobbat för. Det är alltid lätt att säga att jag är välsignad, men I worked hard for it, förstår du vad jag menar? Jag kan hoppa, jag är explosiv, men jag är också väldigt skillad. Jag kan hantera bollen, jag ser allt på plan. Jag har clear vision på planen också. Och jag kan allting på plan. Definitivt att jag kommer spela NBA om vi snackar min karriär så här. Just nu tror jag att jag kommer vara i Europa typ 3 år till. Efter det så är jag rätt så säker på att jag kommer få ett kontrakt i NBA. När jag är typ 28 så kommer jag vara en NBA All-Star, 100%. Jag vet att jag har sett i mitt huvud så mycket, och det är liksom därför jag supportar clear vision. För att en clear vision handlar om att man har självsäkerheten till att, alltså, säga vad dina mål och dina drömmar är. Och du har ingenting som kommer säga att det inte kommer gå. Och om du visualiserar det varje dag, om du vågar att prata om det med all självsäkerhet som finns, så kommer det hända. Det finns ingenting som kan stoppa det egentligen, förutom dig själv. Och jag ska vara helt ärlig, min största opponent har varit mig själv. Och jag tror det är alla andras också, men jag har liksom lagt det åt sidan. Jag tänker different just nu. Och jag tror helt seriöst, med en clear vision you can accomplish anything. Det är lätt att säga, jag tror på mig själv, men vad innebär det? Tror du verkligen på alla dina förutsättningar? Tror du på arbetet du lägger in varje dag? Tror du på dina visioner? Tror du att det kommer att hända? Kan du blockera ut all negativitet som kommer in, som kommer säga nej, gör inte det, för att du kommer inte kunna åstadkomma detta, för att någon annan har sagt det, eller för att du sett någon annan inte åstadkomma det? Eller kommer du bara vara så fokuserad på dig själv och dina mål och bara säga ej, ingenting kommer stoppa mig, jag kommer bara köra? När du väl har gjort det, you can do anything. Om du vill dunka, du kommer dunka. Om du vill sätta 10-3 i rad, du kommer göra det. Whatever you wanna do, om du vill bli en läkare, you can do that. För att vad jag menar? Så du måste ha en bulletproof mindset. Fantiska som reser sig en centimeter ovanför jorden. Hemmasonen och landslagsdebutanten Elijah Clarence. Här från Malmö.
blir av med bollen. Det här är Clarence Farley. Det där han har hittat mitten. I'm Elijah Clarence, and I'm a clear vision athlete.